Och jag gillar när man i idrotten får se glädjen och människan bakom prestationen och inte bara prestationen. Absolut är det ett mål att korsa mållinjen, men resan med den så blir det så mycket mer. Att se våra idrottare kämpa med den glädjen som de har för sin idrott, det är så härligt. Istället för att de bara ska kämpa för att leva upp till andras förväntningar. För idrott är så mycket mer. Inspiration, känslor, gemenskap, förebilder. Ibland är idrott så mycket mer än vinna och förlora. Ibland är det idrotten som visar vägen. Ibland förändrar idrotten världen. Historien är fylld av berättelser där idrott varit så mycket mer än den sportsliga prestationen. Vi vill visa och uppmuntra goda exempel där idrotten sträcker sig utanför det rent idrottsliga. Därför har vi nu tagit initiativ till Idrottsgalans Fair Play-pris. Mottagare av Fair Play-priset får det för att hon inspirerar barn och ungdomar att hitta glädjen och hitta och behålla den under sin idrottande. Hon har nu valt, både som förebild och i sin egen elitidrottskarriär, att sätta välmåendet och balans före ett allt för stort fokus på resultat. Härligt, härligt! Hon hinner till och med få lite klappar på vägen. Jenny Rissveds från Falun, 22 år gammal, olympisk mästare i mountainbike. Alltså, från början ville jag bara cykla. Jag vill inte vara en stjärna. Men jag blev en stjärna för att jag cyklade snabbt. Men det är väl att jag har varit väldigt fixerad vid resultat och aldrig varit nöjd. Det var väl prestationsångest, skador i form av allt möjligt. Det kunde vara allergiska reaktioner och ätstörningar, allt möjligt egentligen. Som var väl ganska ordentliga tecken på att något inte stod rätt till. Men inte heller då bromsade jag. Till slut så tog det slut. Därifrån har jag fått jobba mig upp igen. Ja, jag hoppas att barn som fastnar för idrott idag ska behålla glädjen i det och kunna bromsa när det behövs. Ja, jag känner starka känslor kring att de ska liksom behålla glädjen till idrotten genom hela livet och förhoppningsvis aldrig drabbas av prestationsångest eller ja, sån typ av ohälsa. Årets mottagare av Fair Play-priset är Jenny Rissveds. Det här är för mig det finaste priset man kan få, för att Fair Play-priset sträcker sig bortom alla siffror och det är ett väldigt viktigt perspektiv att sätta på idrott och det är ett väldigt viktigt budskap att föra vidare till våra barn och hjälpas åt så att våra barn kan få behålla glädjen till idrotten. Tack!